Jag ska undersöka den här ekvationen och när jag slår på räknaren så får jag att sininvers på 0,26 är 15. Så då kan jag ta fram mina två lösningar som löser den här ekvationen. Och det ena är då x1 är lika med 15 grader, det som stod i minräknardisplayen, Plus en multiplicerat med 360 grader. Och min andra lösning den får du om jag tar 180 grader minus den här första 15 grader här. Plus en multiplicerat med 360 grader. Så mitt X2 är detsamma som 165 grader plus en multiplicerat med 360 grader. Och nu kan jag då hitta alla lösningar i intervallet 0 till 720 grader. Så min första lösning är då 15 grader och så sen får jag nästa till 165 grader. Sen den tredje lösningen får jag när n är lika med 1, för då får jag 15 grader. Multiplicerat eller multiplicer, 15 grader plus 1 multiplicerat med 360. Så jag får 15 adderat med 360 grader. Och det ger en vinkel på 375 grader. Och så sen den sista lösningen. Får jag när en är ett här. För då får jag 165 grader. Adderat med 360 grader som är 525 grader. Så det här då är mitt X1, X2, X3, X4. Så där har jag alla lösningar.